Igår kom det så äntligen Sveriges första guld i friidrotts-EM. Vilket upplopp hon gjorde med Meraz Batha, såg du det? Ja, fantastiskt. Och hela Sverige jubla. Hela vägen in i mål, verkligen. Ja. Idag får vi se hur det går. Vi har flera stycken i final. Vi har bland annat Michelle Tornéus i längdfinal. Charlotta Fogberg springer final i 3000 meter. Och höjdfinal också för Emma Gren. Så att vi vänder oss över till våra kollegor på plats i Zürich, Anna Berlin och Christian Olsson. God morgon säger vi ifrån Zürich och Letzigrundstadion. Sista dagen är vi framme vid EM 2014 och vi har fått se många spännande nya namn presentera sig. Vad är dina intryck? Jo, alltså det har varit ett, tycker jag, ett bra EM för alla debutanter som har varit med i stort sett. Och ett bra byggsten att gå vidare från här. Det är de som har varit med i junior-VM och gjort bra ifrån sig. Och vissa kanske är lite besvikna och andra har kanske en positivare tanke bakom detta mästerskapet. Du själv har ju varit i samma situation, att ta det där klivet från juniormästerskap till seniormästerskap. Vad var framgångsfaktorn för dig? Ha lite erfarenhet i ryggsäcken var enkelt för mig. Och jag var inte heller så jätteframgångsrik på mitt första mästerskap som var OS i Sydney. Visst, jag kom dit som 22 och åkte hem som 17, men jag ville ju självklart ta mig till en final. Men året därpå, 2001, då, som blev min riktigt stora utomhusmästerskap som var VM Edmonton, då hade jag redan varit med på ett stort mästerskap och jag visste hur det funkade med allting runt omkring. Jag la energin på rätt plats och det tyckte jag var nyckeln för mig. Viktigt med rutinen, att få in den i tidigt skede. Ja, och få med det. De här se- och lärarbiljetterna, de ska man inte underskatta. Man kanske tycker att de inte gör så bra ifrån sig sitt första mästerskap, vissa och så, men det är otroligt nyttigt att få med sig det. Och i ett Europamästerskapssammanhang, du har själv tagit medaljer? Ja, jag har varit med några gånger och gått ganska bra faktiskt. Mm, vill du berätta för tittarna hur bra det har gått? Jo, jag har 2 guld. Här ser vi dem. Ja, det är från EM i München 2002. Det var väldigt roligt också för Stefan Holm. Jag tog silver i höjdhopp och Staffan Tran brons. Så att, och här har vi 2006 från Göteborg. Kommit tillbaka från ganska långvarig skada och fick hoppa inför min hemmapublik. Så att, ett starkt minne som jag har med mig. Mm. Andreas Almgren, Irene Ekelund och Sofie Flink, det är några av dem som tagit klivet till seniormästerskapssammanhang. Vad ger de för förutsättningar att lyckas? Vi får uppleva de här glansdagarna som vi ändå hade när du var igång för 10 år sedan. Ja, att vi kanske ska få uppleva just det som vi fick uppleva under min tid, så det kanske inte är så sannolikt på ett bra tag till, men det här är ju liksom ändå talanger som jag ser kan nå hela vägen. Det är långt kvar att gå, men har man ändå varit med på junior-VM och tagit medaljer så är det absolut ett stort steg i rätt riktning. Mm. I eftermiddag så ser vi fram emot en lite mer rutinerad tjej, Charlotta Fogberg, ja, som har seglat upp som ett av våra stora guldlöften. Absolut. Hon har ju haft en fantastisk resa bara från förra säsongen kan man säga. Gått upp från att vara kanske en som kan vara med och tampas på stora galor till kanske att vara med och vinna på stora galor. Och här är hon i Europa-etta, så att det ska bli otroligt spännande. Mm, och eftermiddagspasset det följer ni direkt här i TV4 med start klockan 14.45. Tack så mycket för det, Anna och Christian. Och alla friidrottsintresserade får fortsätta bänka sig efter EM:et är klart. För att då sänder vi en dokumentär här i TV4 som heter Dokument Zürich, arvtagarna, klockan 18 ikväll. 18.00.